måste sätta i batteriet så att det går ner på nosen. Jag har mer klaffar än du då. Jag har fyra stycken. Jag tror du får flyga närmare Morgan, den blir som en mygga. Det gick bättre, ja. Oh
Du har ett bra drag i motorn tycker jag. Nej. Landar jag? Ja. Om du får. Ja.